Så, Rickard här, det är lördag och jag pratar med finalbordsspelaren Olof Haglund. Hur är läget, Olof? Ja, tjena, det är bra. Det är ju nervösaste dagen i livet hittills, men man får ta små steg. Liksom. Steg ett, försöka få lite sömn. Steg två, försöka få in mig lite frukost. Steg tre, diskutera med mitt gäng här lite taktiken för dagen och storslottningen och så. Sen bara gå dit och försöka spela så bra jag kan. Det som man har läst från uppdateringen så ser det ut som du är hur cool som helst. Men känner du dig cool också? Ja, det är ju... Jag har spelat ganska mycket live, men jag har aldrig gått djupt i något main event eller något sånt innan. Nej. Så det är ju lite udda. Jag kände till exempel igår när jag spelade en stor pot så kände man liksom att hjärtat klappa. Ja, så snabbt som det bara gick och då kände man bara okej, lugna ner dig, andas. Ja, jag förstår det. Vad tycker du om finalbordet i övrigt? Alltså, det är ett riktigt, vissa av dem är ju riktigt tunga. Ja, det är nog det tyngsta finalbordet jag har sett på EPT på jättelänge. Alltså jag brukar sitta och kolla. Jag har inte missat en EPT live på flera år säkert. Nej. Jag är en riktig fan, jag brukar sitta och kolla. Och jag har nog sämsta, näst sämsta stolen på finalbordet. För jag har ju Ruben Visser, Steve O'Dwyer och Mormon direkt till mitt vänster. Mm. Möjligt att han från Lithuania, vet du, Litauen till höger om mig har lite sämre stol. Ja. Det där är ingenting att bry sig om. Det är bara att köra på som vanligt, det vet du. Ja, precis. Man får ju anpassa strategin lite, men ja. Man får försöka slå tillbaks. Ibland tycker jag också att det kanske låter dumt. Alltså det kan hjälpa. Du vet ju lite, du har väl fått en hyfsad koll på hur de spelar, så att du kan ju anpassa dig till det. Ja, precis. Mm. Precis. Jag har spelat med typ Ruben Visser har jag spelat suttit på samma bord som 3 dagar i rad. Mm. Steve O'Dwyer har spelat med 2 dagar och Mormon lite igår också, men det är några på finalbordet typ han, unga tysken, vad heter han? Christopher Frank. Frank, ja. Och han från Litauen har jag inte spelat några händer alls med. Nej. Men jag har fått höra av mina kompisar som har suttit samma och kollat, så jag har lite reads på dem ändå. Okej, vad är den näst största cashen i livet till idag? Eller vad är den näst största cashen? Live cash är det typ 12k euro tror jag. Mm. Online och liknande kanske, så det är ju... Det blir lite skillnad. Det är fantastiskt roligt. Var bor du annars, Olof? För du har inte förekommit så mycket intervjuer tidigare. Mm, ja, nej. Eller vad menar du, den här turneringen eller överlag? Nej. Var bor du någonstans? Jag har inte sett dig så mycket intervjuer. Var jag bor? Jag bor i Karlstad. Mm. Okej. Okay. Karlstad. Och är du bättre online, tycker du, än live? Eller är det samma? Ja, när man spelar live så möter man väl generellt sämre spelare än online, så då... Men skulle man ta liksom livespelare mot livespelare, online-spelare mot online-spelare, så är jag nog bättre online än live, ska jag tippa på. Det är det jag har spelat allra mest. Mm. Jag tror nog att en sån här erfarenhet kan ju ändra det där ganska rejält. Alltså, en sån här fin placering kan ju ge så väldigt mycket erfarenhet och känsla, eller hur? Ja, precis. Det är, alltså, turneringspoker, det är ju till väldigt stor del om självförtroende att... Går man dit och liksom spelar några main event så bara bustar tredje nivån dag ett varje gång, då känner man att fan, jag kan ju inte det här alls. Men vinner man några flips så får gå djupt några dagar, då känner man att nu kanske jag ska börja spela lite mer. Då känner man att det kanske kan gå lite bättre. Och självförtroende är ju en väldigt stor del i att ha en bra, liksom, vad säger man, table presence och kunna vara farlig i andras ögon. Det är klart. Du satt ju bredvid Daniel Erlandsson. Ja. Vi träffade ju Daniel förra året när han vann SM på kasinot och sådär. Snackade ni mycket om varandra? Ja, det gjorde vi. Jag har inte träffat Daniel alls förrän den här resan. Jag brukar inte umgås alltid mycket svenska faktiskt. Men jag spelar på samma bord nu 3 dagar i rad. Så det var en jävligt trevlig kille. Det var lite bittersweet och busta honom till slut, men... Man måste ju slå ut alla förr eller senare. Ja, så enkelt är det. Det där får man ju faktiskt ta sig förbi, även om jag förstår vad du menar. För det är en trevlig kille. Ja, precis. Precis. Jättetrevlig. Okej, Olof. Väldigt trevligt att träffa dig. Och ja, detsamma. Vi kan väl försöka göra ett snack sent ikväll eller möjligtvis imorgon, om du, oavsett hur det går, va? Ja, det skulle vi kunna göra. Jag har ett nummer här nu, så jag kan ju höra av mig när, så kan vi bestämma något. Ja, det låter bra. Lycka till och se nu först och främst till att ha roligt och känn på det verkligen. Ja, det är det de flesta har sagt. Att liksom, passa på och njut nu, för den här chansen får man inte ofta. Nej, det är så, det ska jag absolut göra. Jättebra, Olof. Okej, ha det så gott idag, så hörs vi. Ja, tack. Tack så mycket. Hej.